allt dåligt bakom oss. Från nu pratar vi bara svenska med varandra. Okej, Helene? Adria kommer låta pappa läsa svensk litteratur eller bli förgiftad av alkohol. Aldrig jag kommer dricka sillnubben på Skansen eller dansa små grodor i träskor runt töntigaste, äckligaste midsommarstånd. Är det dina slutgiltiga tankar? Ja. Det där var väl inget sätt om att värna om demokratin.